Nu har jag en fin borre på, eller om det är gädda. Ja, det är en jävligt stor borre i så fall. Eller gädda. Nej, det är en borre. Men den är inte liten, tror jag. Den här är riktigt jävla stor. Här snackar vi om kilo alltså. Nu kan det vara rekord. Det kan vara personbästa det här. Oh, vilken borre! Ho, ho, ho! Nu har vi rekordet! Nu har vi rekordet! Oj, oj, oj! Kom in här! Yes! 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 Där satt han! Där satt han! Vilken borre! Yes! Oj, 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 vilken borre! Den där du! Äntligen! Satt han! Oh, chill shit! Yes! Den där du! Oj, vilken tur vi hade! Den släppte precis den där. Kan vi snacka om borre nu? Nu snackar vi borrar. Här närmare kilon här. Jo du. Den där var fin. Den är riktigt grann. Försöka få ta på den här. Nej fan, inte plumsa in nu eller. Försöka få ta på honom, tänkte jag. Kom igen nu då. Öppna munnen här. Nu stänger jag av.